I flera generationer så har vi ju älskat Elsa Beskows sagor både här i Sverige och utomlands. Och nu är 16 stycken originalillustrationer faktiskt till salu från Putte i Blåbärskogen. Varmt välkommen. Tack så mycket. Kanske den saga som man minns allra bäst. Ja. Eller vad säger du, Anna-Karin? Jo, jag tycker väl nästan det. Det här är ju faktiskt Puttes äventyr i Blåbärskogen är ju den saga som Elsa Beskow slog igenom med både i Sverige och internationellt 1901. Och det här är hennes original. Det här är originalen. This det är is the book. För att hon ritade, hon illustrerade själv, Anna-Karin, eller hur? Hon illustrerade själv och hon skrev också texterna. Mm. Så hon var ju både konstnär, hon var illustratör och hon var då textförfattare. Hur kommer det sig? De är ju så fräscha i färgerna. Det är ju över 100 år sedan de gjorde dem, va? Ja, det är ju mer än 100 år faktiskt. Ja. De är väldigt fräscha i färgerna. De har legat skyddade i ett bankfack, helt enkelt. Och sen har de nu då ramats upp på det här sättet och de är 16 stycken. Hela serien som också då är i boken, följer boken där. Mm. Men runt 1 miljon kronor är de värda ungefär, Anna-Karin. Är det liksom, är det alltså det är ju så här att det har sålt serier utav Elsa Beskow. Borgmästar Munte, Petter och Lottas jul har sålts. Och priserna har ju då för de här serierna har legat på marknaden runt miljonen. Oj. Mm. Okej, och nu är de här till salu också. Visst är det där första rutan? Är det, det här är första rutan. Här ser vi Putte då hur han kommer i skogen. Och han har bestämt sig för att han ska plocka en korg med blåbär och en korg med lingon. Och han gör det för att han vill ge dem till sin mamma på i namnsdagspresent. Och han är ganska bekymrad när han kommer in i skogen för han har väldigt svårt att hitta de här bären. Han vet inte vad de är. Så han sätter sig på en stubbe och gråter. Och då kommer Blåbärskungen. Och Blåbärskungen ser vi ju då på det här är väl nummer 3 eller 4 i serien. Mm. Och Blåbärskungen säger att jag ska hjälpa dig att få korgarna fulla. Så att han gör en liten gest med en trollstav. Och då blir Putte en liten person. Han blir förminskad i samma storlek som Blåbärskungen. Mm. Mm. Det är mitt tidigaste minne av stark empati. Det är den bilden när Putte sitter och gråter. Ja. Ja. Jag kunde inte titta på den utan att gråta själv. Här har vi fortsättning. Den här tycker jag är en av dem jag minns mest. Med det här lönnlövet som de seglade med. Ja, det är fascinerande faktiskt. Det är en fantastisk bild. Här har ju då Putte kommit vidare. Han har varit hos blåbärspojkarna med blåbärskungen. De har hjälpt honom att plocka en stor korg med blåbär. Och nu är de på väg då till Lingonmor. Och åker då i en barkbåt med ett stort lönnlöv. Och det är det som är så väldigt speciellt med Elsa Beskows konst. Att hon har liksom en huvudhistoria här. Men det pågår också en historia på sidan om. Det är väldigt mycket ornament i jugendstil. Med då de här olika djuren, olika växter och blad och sånt. Som gör att det blir otroligt fascinerande för ett barn som sitter och läser de här. Om man inte har en miljon men vill köpa en, får man det då? Nej, det får man inte. Köpa hela serien. Ja, man måste köpa en hel serie. Och det gör man ju för man vill ju inte splitta de här. De måste ju liksom vara intakta. Det är ju fantastiskt att ha en serie på 16 stycken akvareller av Elsa Beskow. Hon är ju den som har liksom i 50 år gjort barnboksillustrationer i Sverige. Mm. Och varit en förebild för både barnboksillustratörer idag. Men också då för alla barn, vad hon betyder för svenska barn överhuvudtaget och barn i världen. Mm. Man säger ofta att hon var före sin tid, Anna-Karin. Varför då? Lite grann kanske man kan säga det. Hon var ju före sin tid därför att hon såg hur hon skulle kommunicera med barnen. Och det var ganska speciellt. På hennes tid i början på sekelskiftet, då skulle barn veta hut. Men Elsa, hon gick ut i skogen tillsammans med sina 6 pojkar. Hon hade 6 söner. Hon plockade upp deras fantasi och hon såg att hon skulle göra barnen till hjältar. Så att det här är en slags verklighetsförankrad fantasivärld som hon erbjuder då barnen. Och det är fascinerande verkligen. Under en tid också när barn var långt ifrån hjältar. Mm. Absolut. Man såg ju inte barnen på det sättet. Och här lyfter hon fram dem. Oftast är de förminskade och går in i den här sagovärlden med gestalter, älvor, tomtar, troll och mycket annat. Men du säger att hon gjorde barnen till hjältar. På vilket sätt var just Putte hjälte då? Putte blir ju en hjälte därför att han lyckas ju faktiskt då få sina korgar fulla. Han träffar på alla de här då figurerna i blåbärskogen. Och vi kan ju byta till en annan där. Mm. Tappa inte. Nej, jag lovar.
Du kan lita på mig. Här är de då, har han kommit till, fram till lingonmor och de här små lingonflickorna. Och här blir han bjuden då på lingon med honung. Och han blir otroligt förtjust i det här och säger att han orkar inte mer än 2 stycken. Och då förstår man ju också hur liten han är. Han orkar inte en hel skål, för det kan han inte mäkta med. Hälsorekommendationer redan då. Ja, precis. Det här är de snygga blåklockorna. Ja, blåklockorna. Och man måste då uppmärksamma alla de här fantastiska insekterna som surrar runt i lingonskogen. För det är ju en skog. Det är så som Putte upplever det här. Mm. Alltså det skulle man kunna tänka. Det vore ju jävligt cool att ha en väg hemma bara med alla de här. Men det skulle också kunna vara en institution kanske. Absolut. Där barn är. Ja. En institution eller någonstans där man får lov att se dem publikt. Men då ska man komma ihåg också att det görs utställningar med Elsa Beskows konst. Och många gånger så kan man ju då låna in såna här serier för att visa dem just då i samband med utställningar. Men Anna-Karin, du nämnde att de här har legat i bankvalv och det är därför färgerna är så välbevarade. Ja. Tror du att köparen nästan tvingas till att bevara dem på samma sätt? Går det fort annars? Nej, det gör de inte. Utan, sen ska man inte ha akvareller i ljus, utan i solljus. Utan man ska ju alltid ha dem inte då hänga dem på ett annat sätt. Men man kan absolut, de har ju reflexfritt glas och ett UV-glas som gör att de inte blir skadade. De här minns man ju också. Ja, de där är roliga. Det är ju då mössen som har spänts för den här skrindan. Och Elsa, hon skriver att fålarna är då spända för den här vagnen. Och här ser man hur Putte åker iväg då tillsammans med blåbärsbarnen. Med en av då korgarna skymtar man där då på ena sidan. Och de är jättestora, de här korgarna. Och han kommer sen då tillbaka hem till skogen. Och det blir ju då en namnsdagspresent till hans mor. Mm. Lite sorgligt att mina barn som växer upp med sociala medier, det går ju inte att jämföra vi som satt och stirrade på de här illustrationerna. Fast jag tror att det är många barn idag som också fascineras av det här. Och anledningen är väl väldigt mycket det att det är just så mycket fantasi. Mm. Och det kanske bara är bra i dagens samhälle att man faktiskt får lov att fascineras och fantisera runt naturen. Och tänka på sådär, det är spännande när älvor, troll, kottar, olika då växter och blommor och sånt faktiskt då kommer till liv och pratar. Mm. Det är, ja, är det en stark rekommendation att alla barn borde läsa Elsa Beskows sagor. Det borde de verkligen, som är fortfarande aktuell förstås. Ja, hon gjorde 40 sagor under sin livstid. Hon är 79 år gammal. Hon, jag gör saga och så födde jag ett barn, så gör jag saga och så födde jag ett barn. Hon gjorde det i början på 1900-talet. Ja. Då kom de här 6 då sönerna som hon hade med Nathaniel Beskow. Och det blev varannat år en saga och varannat år en son ungefär. Mm. Produktiv på många sätt. Ja. Du, tack så hjärtligt för att du tog med de här. Det var härligt att se. Fantastiskt att se tycker jag. Och vilka minnen som väcks till liv vid varje illustration man tittar på. Det är en kulturskatt. Helt otroligt. Ja, verkligen. Stort tack Anna-Karin, vad spännande. Får vi se om det blir miljoner, men det kommer det bli säkert. Ja, vi får se vad som händer.